Välkomna till kvällens avsnitt av Mitt i schack. Den här veckan så fortsätter professor Arne Johansson på temat om de första nordiska schackböckerna och berättar idag om Danmarks första schackbok. Vi har även ett reportage från Australiens 50:e upplaga av W Cup producerat av Macaulay Peterson. Men innan vi riktar blickarna mot andra sidan av jordklotet så ska vi först ta och se vad som har hänt i schacket nyligen. Mellan den 21 och 27 maj så anordnar Fides kommission för damschack, VOM, ett arbetarseminarium via nätet. VOMs syfte är att informera om damschack och dess historia och även om framgångsrika schackspelerskor för att på bästa möjliga sätt förbättra förhållandena för kvinnor i schack vad gäller både tävlingar, tränare, arbeters och organisatörer. Läs mer om VOMs arbete och om det här arbetarseminariet på womenchess.fide.com. Den 14:e Open International de Ajax Villa de Saul organiserades av klubben Ajax Saul mellan den 3 och 11 maj i Spanien. Turneringen var en 9-rondig schweizer och spelades som en del i den 9:e katalanska Chess Circuit. Stormästaren Alexis Cabrera tog en mycket viktig seger mot internationella mästaren Franco Alonso Alejandro i sista ronden och kom därigenom ut som ensam vinnare av turneringen med 7,5 poäng av 9 möjliga. Grattis! Efter den enorma framgången med invigningen 2011 som vanns av stormästaren Carlos Matamoros så har arrangörerna beslutat att fortsätta schacktraditionen i hjärtat av Dolomiterna, vilket innebär att den andra internationella Chess Tournament of Forni di Sopra kommer att äga rum mellan den 16 och 23 juni i Forni di Sopra, en del av friulianska Dolomiternas naturreservat och en av juvelerna i de italienska Alperna. Vi tycker att det här är jättekul att turneringen fortsätter så att fler får uppleva schack i en så fin miljö. The Chess Academy of Kaldikia bjuder nu in alla intresserade för att delta i Negropronte 2012 International Tournament som kommer att äga rum mellan den 9 och 17 augusti i den vackra staden Kalkidia i Grekland. Turneringen kommer att vara en öppen 9-rondig schweizer med prispott på 10 000 euro. Kalkidia, som benämns Negropronte, det vill säga svart bro under den venetianska eran, ligger i Evia ungefär 70 km från Aten och är känd över hela världen för tidsvattenfenomenet Euripos kanal, var flödesriktningen av havsströmmar i kanalen förändras var 6:e timme. Tidsvattenfenomenet har framkallat beundran och väckt intresse sedan forntiden och inte bara ur astronomiska och geofysiska perspektiv utan även ur filosofiska. Staden Kaldikia är en ideal plats för att kombinera schack med en riktigt trevlig semester. 2012 års amerikanska mästerskap för herrar och damer spelas för närvarande i schackmetropolen St. Louis. Tredje ronden lovar att bjuda på en hel del överraskningar när 6 av de 11 partierna spelades mellan motståndare som aldrig tidigare mött varandra, vilket är väldigt ovanligt på den här nivån. De 2 topprankade spelarna i respektive klass leder med en överraskande partycrasher i damklassen. Stormästarna Hikaru Nakamura och Gata Kamski leder herrklassen med 2,5 poäng av 3 och båda tog i tredje ronden skilda men typiska vägar. Nakamura använde en djupgående undersökning av en aktuell variant som ledde till ett skrävlande spel. Kamski undvek ett rigoröst teoretiskt prov och tog istället långsamt över partiet med hjälp av sina löpare. I damklassen så vann Irina Krush sin tredje rond och kom därmed ikapp sin främsta konkurrent Anna Zatonski. Zatonski och Krush delade första platsen på 2,5 poäng av 3 med Irina Zenkic rankad 8 i startfältet. Faktum är att det har gått så bra för Zenkic i årets tävling att hon redan efter tredje ronden har tagit fler poäng än under hela fjolårets tävling. Hon kommer att möta en av sina största utmaningar i fjärde ronden, var Zenkic kommer att ställas mot Krush som har över 250 rankingpoäng mer än Zenkic. Titta in på uschesschamps.com för live-kommenterade partier med Jennifer Shahadi och Ben Feingold. Stormästaren Vladimir Georgiev vann det öppna norska mästerskapet i Fagernes men var tvungen att dela prispengarna med 5 andra spelare som också de slutade på 6,5 poäng. Det öppna norska mästerskapet hade i år 126 deltagare, varav 58 spelade i den högsta klassen som var en del i den andra norska schackfestivalen i Fagernes. Sammantaget var festivalen en stor succé med ett varierat schackprogram och 250 spelare av olika spelstyrka och åldrar som deltog i turneringarna. Årets öppna norska mästerskap var tillägnat Arnold Eikrem för att hedra Norges långvarigt ledande schackorganisatör.
Arnold Eikrem skulle ha fyllt 80 i april. Hans berömda schackaktiviteter började redan 1970 i Gausdal med det första öppna norska mästerskapet som senare flyttades till Oslo från år 2001 och från 2011 till Norges nya schackhuvudstad Fagernes. Ja, ni kan ju inte ha missat att världsmästerskapsmatchen mellan Anand och Gelfand gått av stapeln i torsdags den 10 maj i Moskva och kommer att fortsättas fram till den 31. Regerande världsmästaren Anand kommer nu i 12 partier få kämpa hårt för att försvara VM-titeln mot utmanaren, israeliske stormästaren Gelfand. Ni kan följa alla partierna med kommentarer på moscow2012.4.com. En mästare som däremot redan är kodad är den georgiska dammästarinnan Bela Kotenashvili som i onsdags kunde stoltsera med segern i det 69:e georgiska dammästerskapet i Anakarya. 12 spelerskor deltog men ingen av dem kunde slå Kotenashvilis enastående resultat 8 poäng av 11 möjliga, vilket lämnade närmaste konkurrenter en hel poäng från toppen. Grattis! Och så ska vi över till Australien och Doubler Cup, Australiens äldsta helgturnering som spelats sedan 1963 i Canberra. I år deltog över 200 spelare i schackfesten och vi har tack vare journalisten Macaulay Peterson fått ta del av ett unikt reportage om turneringens historia och framtidsplaner. Uh, 50 years, the one tournament. I think there's no other tournament in Australia that can say that for itself. I never thought it'd survive 50 years. Even Divel died a few years ago, you know, and it's still grow up stronger and stronger and stronger. We were determined to keep it going and to keep the Dobell name, and nobody ever suggested that we shouldn't keep the Dobell name, even though sponsors were happy for it, you know, because of the historic connection. We set the foundation, yeah, but that's still going, yeah, it's amazing, it is amazing. The 50th Dobell Cup showed us some new faces. Karthikeyan from India started like a train, 5.5 out of 6, then he got stopped by Adam Horvath, then he won again, looked like he was going to get a Grandmaster result and ultimately lost in the last round. A really tragic finish. The 50th was also the year we first had a real invasion of good Eastern European Grandmasters. They did really well. We'd had Indian players before then who'd done exceptionally well. Players from overseas weren't dreamt of in those early days of start of the Dobell Cup. Well, I think the standard is a lot higher. We've got grandmasters today. In those days there were no grandmasters. Bill Egan's book on the Dobell Cup is very interesting. He wrote articles for us, and one that he'd written was that there had been a total of 6 overseas grandmasters in 43 years of the Dobell Cup. O2C taking it over has been a fantastic thing to happen. Since we've taken over, I think there's been 27 overseas grandmasters arrived. We looked at it and said if it's going to grow, it needs to link in with the international community in a professional and managed way, and we're now getting more requests than we can handle for grandmasters coming. Probably another reason it attracted a lot of players is that it's relatively close to Sydney. So now that there's a big tournament in Parramatta, and that's designed to fit in with this one, international players can schedule their tournaments to play in both. So that was our first vision, was to bring more grandmasters over. The second vision was that if you're going to come and play for 4 days or 5 days, then it needs to be comfortable. And we wanted to take it to a point where we have one large room which can probably seat 300 players, maybe 350. I think now this is the best they ever had here at the Hellenic Club, you know. So that was the first criteria. The second was to have food on site, so that there's a lot of families who come along. And the ability to just wander down to the bistro and have a meal and never have to leave the club. Plus also to be able to sit outside in comfy chairs for parents while kids are playing inside. In the beginning we had 20, 25, then you had 50, then you had 60, then you had 100. Something like 145 players. And then we had 155, we had about 158 or something, and then suddenly one year we had over 200. You know, bang, it suddenly happened. By the time I left, we got 225, so that's 6 years ago. Now it's 250. So it's been sort of pushing up and up and up. And I'm looking forward to the day when the Dobell Cup is sort of
you know, they can't find a venue big enough to hold it. Even now, they're doing a great job, you know, it gets bigger and bigger. And then probably the third part in the structure, so we had the venue, we had the overseas players, and the other one was we then introduced an under 1200s tournament for kids who had an older sibling or a parent who was playing in the higher tournaments and they didn't want to spend 4 days sitting in a tournament hall, wanted to spend a couple of days around Canberra. And increasingly, a number of adults who see it as an entry, it's their first, rather than play 4 days of the minor, I'll just play 2 days of the under 1200s. And they were probably our 3 cornerstones: build GMs, get a better venue, and introduce an entry-level tournament for people. Well, I feel like I've been coming to Canberra every Easter for most of my life. I only occasionally have played the big Easter tournaments in Europe, and I keep coming back to the Dobell Cup. It's strategically located over Easter. It's a good time of year. People have enough free time, so they're not sort of busting their gut to play in the tournament, in the sense that they've got time to play and they don't have to sort of take big time off work or anything like that. A number of people said, I remember David Smerden, who's one of our newest grandmasters, said that the Dobell Cup is like a great big family. It's just a very, very pleasant place to meet up with old friends, and it's got a great social atmosphere. One thing that's got that most of the other weekenders in Australia don't have is an extra day. So we get a bit more time for social life and catching up with people I don't usually see more than once a year or so. The Dobell Cup and chess in Australia is just synonymous now. Something that brings people together from all over the country. Yes, of course, it's a great place and it's a great tournament. That's why they come back here. You know, it's the greatest tournament the country have in 1 year here. And so that theme came through from several people, that part of their love of coming to the Dobell Cup is meeting up with all old friends that they don't otherwise ever see. The venue's changed, it's got more luxurious, the tournament's got stronger, it's got added features. And the prize money increased gradually, you know. Probably sometimes you're on the Dobell Cup, you think you could do things better. I asked for feedback, and I don't want to mention the name, and he said, Helmut, you're a very brave man to ask for feedbacks. And I had a great list about it, you know. Cheerleading, free beer. We put out a suggestion sheet and got the usual comments back. There's always things you can do better, you know, and we always try to do that, you know. Well, I try to do it with my committee, and we try to do the best we could, you know. One of the things we always look to do is innovate and to actually try different things. And I'm a real big believer in, rather than punishing people for the behaviour you don't want, reward them for the behaviour you do want. A couple of years ago, the tournament had an absolute rule against drawing before 30 moves. If you have a draw by repetition in under 30 moves, that can be accepted under the 30-move rule. But of course then the arbiter has to decide whether one side or the other had genuine ability to play on. There were 2 GMs playing each other, and they agreed a draw, and then the DOP said, no, you can't do that. What we quickly realised was that we had to actually enforce this somehow or another. At that stage, it was very controversial. We had a number of people tell us, a number of the grandmasters get quite forceful in saying, you can't tell me to play on, I'll take draws when I want to take draws, what are you going to do about it? And it just wasn't necessary. So what happened after that was, because that generated so much difficulty for the DLPs and angst amongst players, they went to this new thing that exists now. Instead of forbidding the draws, they have the incentive of the fighting fund. Arbiters have a hard enough job anyway, and you want arbitering to be as simple as possible. So we just took the arbiters out of the equation and left it to the players. Any player who hasn't had a draw in under 30 moves and who wins one of their last round games on the top 4 or equivalent boards, then they get a special prize. They share $1,000 or something. Interestingly for me, I feel a lot calmer about it. I feel like, yeah, that's your choice. You now have a choice to make, and if you choose to take short draws, and then you're just not eligible for that fund, and that's fine. It just took all the angst out of it, and I think rewarded the behaviours we wanted without the arbiters having to be involved at all. 2007 was when O2C stepped in, and they've had to take some risks and take some losses to promote it the way they wanted to. And they've done a great job. Now when I look at the Dobell Cup in the computer, it's just amazing, yeah? Page after page after page, everything. That's 50 years now, and things went on, and I said to my wife this morning, I can't believe it. It's a great honour
for our name to be, family name to be involved. I'm proud, you know, I'm not involved, I think now they're doing a great job and I'm really proud of it, you know. To be one of the best chess tournaments and to have grandmasters coming from all over the world, it's just fantastic. And I'm glad to be associated with it. Ett stort tack till Macaulay Peterson för reportaget, och mer uppdateringar om Macaulay Petersons schackresor och reportage hittar ni på twitter.com/Macaulay64. Nu är det dags för schackhistoria med Arne Johansson, så varsågoda. Förra veckan så berättade jag om den första finska schackboken och dess författare. Det var Carl Wilhelm Hjelt som 1852 gav ut grunddrag till schack. Ja, det var ju inte så mycket eget nytt material utan en sammanställning av redan då ganska gammalt material ur Philidors och Stammas 1700-talsarbeten. I Sverige så hade ju då redan ett antal schackböcker getts ut och den första var Königstedts lilla bok från 1771. Ja, hur var det då i Danmark? Jo, där fanns tidigt tecken på schackaktiviteter och den första danska schackboken gavs ut redan under 1770-talet. Jag tänkte idag berätta lite om den och visa bilder som är tagna av en faksimilupplaga som gavs ut i Stockholm 1989. De första svenska och danska schackböckerna var så sällsynta att de länge orsakat lite förvirring kring deras utgivning. Till och med Murrays stora standardverk om schackets historia, som ser ut så här. Ja, det är lite lustigt att se hur de här missförstånden lever vidare. Och i början av faksimilupplagan av den första danska schackboken har utgivaren satt in ett försättsblad där han skriver: Murray skriver i sin bok A History of Chess att den äldsta danska läroboken i schack är försök till allmindeliga och särdeles grundregler för konge- och skackspillet. Den utkom i Köpenhamn 1774, således 10 år före den första svenska schackboken. Danskarna var dock ännu tidigare. Redan 1773 utgavs i Viborg boken Underrättning om skackspil, utdragen av Philidor, vilken här presenterar sin faksimilutgåva. Ja, slutcitat här. Ja, det är inte lätt att få allting rätt. Utgivaren av faksimilupplagan rättar Murray vad gäller den danska utgivningen, men återupprepar felet vad gäller den svenska utgivningen. Jag har ju tidigare i avsnitt nämnt att det på många ställen står angivet att Königstedts utgåva från 1784 skulle vara den första svenska. Men det beror på att första utgåvan från 1771 är så extremt sällsynt. Vi kan alltså dra slutsatsen att den också var den första nordiska schackboken, att den första danska verkar ha kommit ut 2 år senare, det vill säga 1773. Apropå fel så nämner han också att det inte fanns, då hans bok gavs ut 1913, någon finsk schackbok. Så vi kan konstatera att han hade fel när det gäller alla de 3 nordiska länderna som han uttalade sig om. Och han nämner inte något överhuvudtaget om någon norsk schackboksutgivning. Men vi återkommer snart till det också. Titelsidan för den danska boken ser ut så här. Men hur var det egentligen med utgivningsåret? Øystein Brekke nämner i sin bok Nordisk schack i 100 år att den danske schackhistorikern Hartvig Nilsson grävt djupare i den här frågan. Så här ser förresten Nordisk schack i 100 år ut. Hartvig Nilsson har i sin bok Schack i 1000 år
som ser ut så här. Ja, där skriver Hartwig Nilsson att försök till allmindelig och särdeles grundregler för kong- och skackspelet faktiskt är den första danska schackboken, men att den så kallade Viborgboken kom ut samma år, det vill säga 1774. Men låt oss här i alla fall koncentrera oss på Viborgboken med utgivningsår angivet som 1773, men som alltså förmodligen kom ut ett år senare. Liksom den första finska schackboken så är alltså den här boken också en sammanställning av material från Philidors arbeten. Titelsidan, ja, den ger ingen uppgift om vem som gjort översättningen och sammanställningen av materialet. Men Hartwig Nilsson, ja, han uppger att personen bakom den här boken heter Caspar Peter Råte. Han anger också att det var en annan dansk, Knut Hanneman, som lyckades ta reda på den här uppgiften. Ja, det här med att berätta om den första danska schackboken, eller en av de två första, blev lite komplicerat. Och dessutom kunde jag inte hitta de två Philidor-utgåvorna som refereras till på titelsidan i de bibliografier som jag har direkt tillgång till. Så det är ytterligare ett litet mysterium. Uppslaget med titelsidan visar också en frontispis och boken innehåller en mängd dekorativa illustrationer. Men vi avslutar här för idag och återkommer till innehållet nästa vecka. Så vi ses då. Den här helgen som gick så var vi nere i Malmö och besökte Sveriges i särklass mest exklusiva och välorganiserade schackturnering, Sigeman & Company Chess Tournament. Våra intryck från den här upplevelsen kommer vi sända inom kort, men tills dess så får vi önska er alla en riktigt trevlig vecka och så ses vi nästa vecka. Hej då!